New game. Jag ser bara statsministrar, ja. Gör du? Mm. Ja, men du, jag måste byta där. Byt fönster. Här får jag sådär. Hallå. Sådär. Hallå. Hallå. Du hörs. Ja. Hallå. Nej. Ja, du har haft micken av kanske. Kallar du en hund? Jaha. Kan man hoppa över det här? Håll den i vatten, skip. Oj. Jag kan inte köra bilen. Nej, jag kan kolla runt. Tab, ska jag trycka. Yes. Yes. Blair Witch Project, alltså liksom. Det. Har ni sett den filmen så får ni, så skänk, om jag sett den filmen så skänk 50 kronor och berätta hur ni kände. Nu har jag fått in 100 kronor här, ser jag. 100 kronor av Fanny Nygren. Way, bra Fanny. Bra, bra skänkt. No, just wait. I'm glad you did. Listen. Nej, jag har ju fan inte fått det. Det är därför jag sitter här. Därför jag sitter här och kör bil. Ja. Ja, fan. Ja. Det vet jag. Nu skippar vi här. Oh, hunden lever fortfarande. Den här. Så han har inte hamnat i diket. See if we can find a way to contact Sheriff Lanning. Jaha. Ja, men jag tänker att vi ska... Till det här polisen. Är du polis eller? Ja, det vet vi det. Välj ögonfärg på hunden. It looks like they started without us, huh? Ja. Well, let's get moving. Jävla hund. Let's find this kid. He's been through enough already. Yep. Läs vad som står på lappen. If you stop pissing your pants every time someone mentions the witch and decided to show up, check the trunk. There's a walkie-talkie in there. I'm also leaving a photo of the kid we're looking for. Call Sheriff Lanning on channel 2 once you're ready. Öppna bagger och look room. Fan, jag där, sådär. Sorry, Anthony. First come, first serve. Yeah, I'll call Lanning once I'm in the forest. Oh, spännande. När får man se häxan då? Hur tar jag upp liksom... Ja, men här tar jag upp grejer. Ja, precis, sådär. Har du en pistol då? Du är ju polis liksom. Här får man inte cykla. What is this? It's a dildo. Ja. Ja, men den tar vi. Collected items are stored in your backpack. Ja, ja, men det. I the backpack? Ja, man kan trycka den också. Ja, det hoppas jag. Dark. Det var ju då träden där ju. You want some boy? Du kan want du boy? Lite läskigt eller? Jag vill ha, alltså jag vill ha något läskigt, ja. Ja, men jag måste ju göra det. Jaha, ja. Och så måste jag ta fram ficklampan också. Det är läskig musik i alla fall. Det är bra. Come on, boy. Kom igen, pojken. Jo, vi ska hitta barnet. Oj. Alltså, jag är ju redan lite nojig. Jag hatar ju sådana spel egentligen. Ja.
Men om jag kanske måste göra så här. Jag ska nog dra ner ljudet lite. Faktiskt. back. Resume. Ja, jag har inte ens sett den här. Kolla, det är stjärna. Stream paused. Ja, men... Ja, nu syns vi det inte i streamen. What? Nej, det är svart där. Där blinkar till. Nu så. Där, witch. Ah. Sätt. Woo! Herr Ås har skänkt 101 kronor. Ska alltid vara värsta. Ja, nej, men ni kanske inte såg något här nyss. Call landing. Ja, nu ska vi kolla på landing. Set to... Ellis to base. Did you copy? Ellis, what are you doing out here? Joining the search party. Ellis, if you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all. Sir. I'm here to help. That's all there is to it. Bullets with me. If he catches the scent, he'll lead us straight to the kid. Kugor där med mig. You think you're up for it? Varför bryr man döpa sin hund till kugor där egentligen för? Sir, I'm not gonna screw this up. Jag bara, åh, jag har min vän. Kom, kugor där! Well, all right then. Just stay in the rear. Make sure we haven't missed anything. Roger that. Over now. Roger på den där. Well, time to get to work. Clarence. Har hunden funnit något? Eller? This is Bullet, your right-hand dog. Listen to his barking and watch his body language. He'll be the first alarm you of any trouble, but he'll need your help to deal with it. Remember, the way you treat him can affect his behavior later in the game. Stay close to him and prolonged loneliness can affect your state. Så om vi testar att slå han med ficklampan. Jaha, så jag kan alltså, precis. Bullet, search! Ficklampan. Lead on, buddy. Katten. Det vore roligt att se oss lära oss ett nytt instrument eller något dyligt. Skriv till chatten här. Ja, en annan dag. Ja, det vore roligt. Där är hunden. Nu måste du säga att han var duktig. Han bara, ja. Bra sökt hunden. Kollar du på bara lappen som han hittade? Och kolla burken. Nu slår han med ficklampan, och det kom direkt. Stick close to me. Den är 100 år gammal. Hur trött jag är. They sucked my dick under those trees. Så här är det skitlångt ut.
Det måste ju bli... Nej, det måste ju typ bli natt någon gång. Det är då alla konstiga saker händer i filmen i alla fall. Jag tänker typ att det här är det fakt. Och så ska han searcha här. Kanon. You're not you when you're hungry. Bare footprints. Yeah, someone must really love nature. Ja, barfota fotspår. Är hunden med mig? Ja. Aha. Följer du dem nu då? Ja, åt samma håll i alla fall. De gick upp där. Då går jag upp här. Okej. Okay. Vad hittar han? Wow. Grotta. Bullet. Fetch. Hämta hund. Hämta kula. Kula, hämta. Jag tror han hittar. What you find? Let me see. Caps. Good dog. Duktig pojke. Leave it, buddy. Now's not the time. Baltimore crows. That's Peter's cap. Good boy. We need to hurry. Can you follow the scent? Come here, boy. Sniff. Goodbye. Bye. That's it. Take me to it. Ellis to base. I found Peter's cap. You did. Well, great job, Ellis. Just stay where you are. We'll join up with you and keep searching from there. Negative. Bullet picked up a scent. I'm not risking him losing it. I'll keep you posted. Over and out. På över och ut. Åh, jävlar, nu hittar han saker, du. Nu. Nu är du, Kristoffer. Wow. Hur händer? Ja, du. Vart hamnar vi nu? Bröt han benet, tror du? Ja. Säkert. Vad var det för ljud? Bullet, where are you? Hitta kulan nu, Kristoffer. Kulan? Mm, alltså hunden. Vart i helskotta är hunden? No, not now. Bullet. Get a grip, Ellis. We've gotten this far. Not giving up now. Oj då. Vad är det för ljud? Wishu. Här då. Du får väl hjärtmedicin med dig i alla fall. Har han PTSD? Jag tror han har PTSD för någonting. Ja, ah, det låter någonting här. Mm. Ah, nej! Ja, du svimmer. Ja, nu PTSD är du sönder. Nej. Kula! Ja, men de sa ju något om PTSD i början. Gjorde de? Ja. När de pratar i telefon. Oh well. Yeah, look who decided to show up. Don't leave me like this, okay, buddy? I can't be alone out here. What is it, boy? Did you find something? Oh, on by Peter's trail. Good. Yeah, lead on, buddy. Spännande. Vi kommer ju fan klara spelet nu.
Ja, in i buskarna igen. Det är dags att ramla igen. Nu ringer Jess. Jag har inte tid. Det prasslar i prasslet. Oh fuck. Ja. Det var en fågel. Det var en. Typ. Ja, fågel. Typ. Hoppas. Ja. Han är ju, du är vilse nu. Du kommer ju aldrig hitta tillbaka igen. Ja, han bara, det är lugnt, jag har ju hunden. Ja, eller hur? Det här är ett jävligt stort träd i alla fall. Ja. Kanske. Det finns fortfarande lite över där. Kanske några dagar gammal. Damaged, but relatively new. Probably not something a 9-year-old could set up. Det var själv där. En kamera. Looks pretty beat up, but... Ja, nu är det film. Händer i filmen. Okej. Okay. Maybe you should. No, I'm fine. I'll deal with it. I just need a little more time. Hallå, vad händer nu? Nu vart det som Silent Hill typ. You need is help. I could have managed. Alice, I can't do this anymore. What? What is it this time? What, I wasn't smiling enough? Didn't say I love you for 5 fucking minutes? Jesus Christ, Alice, do you even hear yourself? Yeah, I can hear myself just fine. And I can see the way you look at me. Like I'm a fucking loser. You know, sick little puppy for you to look after. Oh, why, Alice? Get over yourself, Alice. Be a man for once. Oh, yeah, there it is. There it is. Alltså, jag kan ju säga att jag kommer inte spela det här själv utan er. Det kommer jag inte göra. Våge fan inte. Att han är man. Det är så typiskt oss killar att inte ta hjälp när vi behöver. Vi är väl män eller? Ursäkta mig, jag håller på att kolla lite räkningar här, ja. Oj, men varför kommer man inte ihåg några ansikten för? Eller orkar de inte komma på det? Jag vet inte. Sir, I can't. Well, you got something else going on right now? Just take the damn dog, Alice. Yeah. Yes, sir. Ja, sir. Oh. Vart är jumpscaren då? Ligger in i tältet. Va? Ja, nu var det någon spaning där, tror jag. Det är nu det kommer hända saker. Ja, var det där? Det där är ju gjort någonting med. De eldar på den. Ja, det var bajs. Hur
safe inside. Might as well see what's on it. The red tapes allow you to manipulate reality. Pay attention to the environment and objects around you in the video. Fast forward and rewind to stop the in key moments, change their states and positions. Ja. What the hell? This wasn't here. This tape. Did it just? No, that's not possible. I get it together, Ellis. It's probably Peter's. Maybe Bullet could catch a scent. Bullet. You know what to do, buddy. Just like in training. Good boy. Now, you'd do great on the force if you weren't so stubborn. Oj, vad lagga till. Måste hur fan springa efter hunden, jag tänker fatta själv. Jag har passat som du ramlade ner för något backe igen. Backestup. Nej, nu händer det. Nej, nu är hunden borta. Ja, gå dit. Gå fram. Åh! Ja, titta. Så står i källaren och är... Jopp. Jag vet inte om Olga är med i filmen, men... Ja. Blair Witch har jag sett i alla fall, tror jag. Såg ni något? Eller, jag har sett ettan också, originalet, men jag vet inte om jag har sett tvåan här. Ja. Blair Witch, den är väl rätt ny-ish den i alla fall. Still on track, buddy? Good boy. I'm right behind you. I should pick up. Might be important. Nej, bara, vad fan vill sheriffen mig nu då, när jag är vilse i skogen? Jag hörde någonting. We went down a ravine and headed north, up to an old campsite. Wait, what? We went through that area, we didn't find any campsite. Well, you didn't find Peter's cap either. Listen. Ja, han bara, vadå? Där har vi varit också. For Christ's sake, Ellis, stop playing a hero. Just sit your ass down till we find you. Jaha. Just find the campsite and head. Det här är precis som på film. Det här skulle aldrig hänt på riktigt, eller? Right. I'll keep you posted. Over now. Ja, kanske. Speciellt nu att de springer in i en häxa. Mm-hmm.
going on, boy? Better now, Bullet? Huh. Hey, Arthur. Jag minns inte, det är skitlänge sedan jag såg den. Säkert 10 år sedan. Bullet, what's wrong? Va? Vadå, what's wrong? Dammit! Ja, det är lätt. Det är någon som har hängt ner trädet i backen i alla fall. Det lyser här. Kolla! Trädet är neddraget i backen typ. Oj, nu händer det saker. Ah. Det här har varit en jamskare för Kristoffer. Get a grip, Alice. It's just a tree. Alice to base. Near a dead white tree. First dive. Oh, great. He found a tree in a forest. Sheriff, this is a joke. I can't look for a key. Not this moron. That's enough, Spencer. Yeah, I'm going home. I'll see what Spencer was. Måste gå ner dit. Ja, jag tänker också det. Här är ett hus. Det lyser från mig. Ja, det gör det. Face to Alice. I think we found the ravine you were talking about. Any updates on your side? Face to Alice. I repeat. Yeah, actually, you know if anyone's ever done any construction work out here? Like what? Like reinforced concrete. Foundations or trenches. Trenches? Well, there hasn't been any military presence in these parts since the Civil War. Ellis, are you sure? I know what I'm seeing, Lanning. All right. It's just look for that campsite and the trenches or whatever they are. Over and out. Vågar du gå ner i gruvan? Jag följer ju efter den här hunden. Han har ju fått upp någonting. Ja, precis. Den har stått där länge, men. Och dörren. Candy wrapper. Really? Come on, Bullet. You can do better than that. Go on, Bullet. Go on. See if you can find something else. Han bara, hitta mer godis, grabben. Good boy. Now show me. Kolla bilden, det lyser på den. Now what I'd expect in the middle of the forest. Then again, I wouldn't expect reinforced concrete either. Heal! Och stackaren. There you go, buddy. Yeah, this is much better. Let's see. Ja. Oh. Okay. Wait. Is that? It's Peter. Är det Peter? Det är han själv. Då kommer bollen komma dit. Gå till gruvan och titta. Alltså det är ju en själv, det hör man på rösten. Han bara ballsy move, kid. Nu. Lyssna nu. Hör du? Det är ens egen röst.
Ja, det var ju den innan. The breadcrumb trail. Ja, gå tillbaka till den där ingången då. Ja, men jag kommer ju inte, inte ifrån det här. Ja, är inte det? Måste du kunna. Ja, men nu gjorde det. Där är bilen. Här är hunden. Har det varit hitåt, va? Ja, det var det. Här åt jag. Det är sjukt mörkt. Det är ju mörkare och mörkare bara. Men om du kollar på filmen här. Då kommer det hända något. Typ här. Så och så. Den där vill vi ha. Tror jag. Baseball. Peter didn't run away. He was kidnapped. I found a tape. It shows the man who did it. What? How did... Wait, a tape? In the middle of the forest? That was serious. Yeah, those tapes, they make things appear, but... there's no time landing. We have to find the kid. He's in serious danger. Ellis, even if that's true, I can't let you go alone. We don't have much choice. Look... I won't do anything stupid. I'm just gonna find him and wait for you to catch up. Over and out. Tänk så här, hur lång tid kan det ta för dem att komma dit egentligen? De har ju hittat den där ravinen. Han kan ju inte ha gått långt ifrån den liksom. Eller hur? Han bara behöver sitta där och vänta typ 30 minuter så är de där. Nu då, Kristoffer. Ner i mörkret. Find out. Hopp. Nej. Nej gud. Kan ju inte vara att man ska chansa heller. Någonstans finns det. Ja. Man har ju ingen film här. Nej, men så här. Jag får slå sönder låsen. Nu va. The video was shot around here somewhere. Ja, jag måste, ja. Jag tror du måste göra något då. Måste jag så där, tror jag. Jag som har filmet till vänster där. Och träd ramlar. Kanske i bilen. Ja, nu kom bollen här ju. Det var så jag trodde. Nu står det säkert något på bollen. Kom igen, pojke. Peter är i danger och vi är de enda som kan hjälpa. Nu är jag nere i gruvan. Nej, vi ska fan hit bort. Fett. Hitta den kula.
där fick jag kvissa i ögonen alltså. Okej. Ta vägen. Där. You sure this is the right way, buddy? Redan buddy nu. Are you walking in circles, bullet? Ja, nu är bilen igen ju. Fuck. Nej, ja, jag måste följa efter den här. Where did he go? Bullet! Come here, boy. Where are you, buddy? Där är han. Följ rösten på han. Come on, boy. Don't make me chase you. Bullet, where are you? Nu kommer han så. Han blir gnytyp och så blir han tagen. Så får man till end. Dog killed. Oj, nu händer det saker. Nu är han... Oj. Oj. Det rör på sig. Åh! Oh! Oj. Åh. Åh. Vad var det? Pay attention to Bullet's behavior. He's growing the armor of danger lurking in the dark. During a fight, keep him close. He'll help you locate enemies. But if you're alone, will become vulnerable. Okej. Okay. Hörde, var det en enemy i alla fall. Men den var jävligt stor. Jag får skita på mig. Nej, den var blå. Jävlar, där är det någonting. Åh! Oj, shit! Hunden är ju... Follow the dog. Uh-oh. Vad är det som händer? Ah! Åh, nej! Vad fan gör jag då? Släck lampan, han kan se dig. Uh-oh. Där. Vad är det för något? Gå dit bort. Där är den! Nej, vi dog, tror jag. Alltså, det kan vara så. Eller? Där är vi nu. Där är hunden. Okej. Okay. Är Nils mikrofon igång? Frågar de här in the chat. Prata lite nu, Nils. Du hörs ju inte i streamen. Nej. Den är igång, men han hörs inte i streamen. Där är han. Attackerar han.
Jag ska lysa på honom bara. Vänta. Det är fan en häx, det är fan ett monster alltså. Nu är den borta jag tror, typ. Jag tror jag bossfight. Bossfight over. Rädd för lampor. Har du någon mic igång på audio? Eller på ja, OBS precis. Ninja? Har du rätt mic där? Eller har du no audio? I så fall kan du fixa det själv. What is it, boy? Och rätt mic. Ja. Konstigt. Seems familiar somehow. Va? Var det där som ramlar då? Ja, det är här. Ja, det är här han filmar. Då är inte vi bilen. Det måste vara han som måste få filma. Här ser du då? Levia, hallå? Ja, du ska höras här i alla fall. Ja. Jag hörs på ljudkortet och jag hörs i stream eller på... Ja, nu måste du få trädet så att ofalla. Jag var tyst en lång stund, men... Där, ser du? Nu! Nu är trädet uppe! Nu är trädet uppe! Wow! Hur såg du det? Jag såg inte... Jag såg det i bakgrunden. Hur du åkte upp och ner den här spolen. Okej, okay. Kolla på hans skärm. Här måste vi hitta ett band som kan bygga ihop bron. Ja. Men hittar vi inte ett nytt band i trädet? Gå dit då. Det var ju nyss där. Anyway, I'm nearby, so just... Wait for me there, okay? Yeah. Just don't take too long. Well, it's not like we have much choice. Let's go back, Bullet. Det är hunden vägrar det säkert. Heel! Hur fan tar jag mig tillbaka? Jaha du. Vad var det för väg tillbaka? Ja, jag hörs! Woho! Nice. Kanske bara var att jag var koncentrerad och tyst. Kolla på oss. Är det open world eller finns det en, kan du gå in i en vägg liksom? Jag vet inte. Just nu så känner jag mig jävligt vilse bara. Här pojken. Ja, vi ska hitåt. Han bara vet om vad vi ska. Bullet, search. Sök efter poliserna, Bullet. Ja, här är poliser. Där är trädet. Trädet. Vi kommer ju härifrån. Nu är vi här igen. Ja men alltså, är det meningen att jag ska följa... Men var det där? För ni kom, var det inte från... Nu är vi tillbaks vid det här som följer. Jo, men jag funderar på om det är den här jag ska följa. Den här jävla rälsen. Och sen slutar jag här. Men hur var det du kom hit alltså? Du kom det... ju från bakifrån. Jag måste gå tillbaka. För här kommer det går ju inte att gå. Jag kommer därifrån. Ja. Gå dit då. Hunden vill ju gå hit då. Det går inte, vi måste ha ett band som vi kan laga bron med. Ja, han är nervös. Men det var väl hitåt, eller var det ditåt? Nej, det var fan hitåt. Vi verkar ju kolla på streamen. Så det där var låset.
Där är bron. Måste vi hitta det stora trädet eller något? Var det inte det här som man såg för gömdes bakom? Då ska du vänster här. Typ här? Ja. Eller nej, men den här gick vi förbi. Minns jag. Okej. Okay. Där är hittat. Fuck. Det är helt lost. Här är ju höggräset där jag tappar bort hunden. Ja, just det. Här, var man ju, här sprang man ju åt alla jävla möjliga håll ju. Alltså du kom ju från bilens högra sida. Så att du var på instrumentbrädans högra sida. Va? Alltså när du kom till bilen. Så hade du ja, liksom... det är hit att jag ska. Vart till högra så ska du vara Nisse Pisse. Nils Pils. Så långt han inte tittar för jag ville se spring. Men där sprang vi helt... Knas ju. Ja men här är trädet. Nu är vi ute. Ja här är bilen. Här är bilen. Ja. Nice. Ja. Ja men då är vi ju nära nu. Precis. Och då var ju... Var det ditåt va? Ja. Eller? Ja andra hållet var dit... Eller ditåt var ju... Däråt var ju... Det där är ju gruvan. Ja, ja men då tar vi den vägen. Ja, vi tar den vägen för att vi vet. Så här måste gick ju upp där. Ja precis. Då borde det ju vara där nu. Eller något. Här och så vänster. Borde vara direkt här till vänster nu, eller hur? Var uppe på backen här? Här uppe på backen var det trädet ju. 100% ingen polis. Ja, det är ju klart där inte här. Ellis to base. Landing, where are you? Still under the tree. What, but... So am I. What? Are we talking about the same tree? White, leafless, black vines all over? Yeah, that's the one. Look, this doesn't make sense. All of this. It's just ridiculous. God, you wanted to redeem yourself. I get it. And I wanted to help, but this is too much for you. You're not thinking straight. Hey, don't talk to me like I'm crazy. Alltså den enda personen i hela Blair Witch-serien som är vettig i snuten. Screw you, Emmett. I don't need your help. It's you who needs me. Now I'm the only person in this goddamn forest who's even remotely close to finding that kid. Emmett. You there? Emmett. God damn it. Oj. Nej, monster tillbaka. Oh. Det är jävligt snabb. Det kanske är en turt? Nej, vet du om. Predator. Nej, han tog dig. Jag fätar han inte bara upp dig på en gång. Ja, det är det. Den borta eller? Okej. Okay. Fick du sms? A message. But there's no reception. Health 101. I think I'm getting used to things not making any damn sense. Moving is always better than standing. Those who don't move have 99% higher chance of dying. Better start walking. Okej. Okay. Okej. Pinsamt. Stay close, Johnny bullet. Kollar också. Men alltså, jag tänker att jag ska hitåt, ja. Där är bilen. Wait here, buddy. Alltså det är ju någonting med den här. Ja, du måste bara hitta rätt lösning. Okej.
uteslutningsmetod. Johan Nygren, hur många möjliga lösningar finns det för det här nu? Alltså, finns, kan det, det var, antingen vara utdraget eller insatt, eller måste du dra ut för att flytta var det? Alltså, ser ni nere var... i vänstra hörnet typ, att det är ett hack där? Mm. Kan man höra på ljudet då? Det låter samma. Jag gillar att, att det, vad heter det? Texturen på kanten på den är samma på alla fyra. Det är samma smutsfläck eller samma rostfläck på alla fyra. Tyst nu. Där är någonting. Bra. Bra. Fick upp den. Nej. Du, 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 du. Vi bara, åh! Ja, jag var bra. Kolla in i hålet där till vänster. I väggen. Det ser ut som ett hål. Där. Kanske en kod där inne. Nej. Ser ni att det börjar bli så här... Man gör så här då. Ta kameran och kolla med night vision. Help. Oftast brukar koden stå ovanför dörren i sådana spel. Nej, gjorde den inte nu. Går du kolla på låset då? Alltså, inte att öppna låset, men kolla på låset med kameran liksom nära. Om du kan gå nära låset och kolla. Om det gör någon skillnad. Nej. Tänkte om man liksom kunde zooma in typ. Nej, det ser inte ut som att det gör någon skillnad. Det är inga så här lappar du kan inspektera och kolla om det finns någon kod på. I ryggsäcken eller någon sån här. Lapp. En jävla lapp. Den är skit. Men kolla baseballen då. Ja, vad var det här? Hey Jess, looking good. It's like she hasn't aged a day since then. Inga koder på baseball. Kasta den. Hunden blir fångad. Toy car. Nej. The clue. Är det några koder på figurinerna? Nej, det kan ju vara något inristat eller något skit. Är det under? Och testa alla kombinationer nu. Det är inte så många. 256 stycken. Om det inte är så att man måste ha nyckeln för att kunna låsa upp den, så att koden inte funkar om man inte har hittat koden. Säkert. Så kan det ju vara på vissa spel. Ja. Candy wrapper, det kanske är en kodbränd. Nej. Stanky leg. Oj. Vi behöver chatthjälp. Ah. Vad är det vi missar, chatten? Olga. Olga. Det kommer ju lugnt vara någonting bak på ett av fotografierna. Ja, det syns inte. Det är som att man kan titta på baksidan. Jag har inte lyckats genom skiljan. The clue. Hette du clue? Du hade ju någonting uppe i plånboken också. Du hade ju några frimärken eller vad det såg ut som. Som du kunde titta på. Kunde du inte? De där grejerna där uppe. Jo. Your lucky numbers. 47, 52, 8. Vadå your lucky remember, numbers? No crying over spilled milk. Embrace your new circumstances. Ride the winds of change to make sense of your situation. You must gaze deep into the abyss. Only this shall reveal the grand picture. My advice, prepare for an unexpected reunion.
Your lucky numbers. 47 to 85. Yo. Something I brought back from our trip to Santa Monica. Can bring myself to throw it out. Nej, jag kan förstå. Sätt på den. Det är ju en själv som har rövat bort den. Så här bara. Spoiler. Vi testar alla olika kombinationer. Det går ju fort. Börja med 0000. Ja, börja med 0000. Så flyttar den översta. Alla fyra steg. Funkar inte. Funkar inte. Ja, bra. Börja om. Alltså, det här är ju... Ja, men fan. Jag tänker så här också. Inte... I någon bil då? Tänker du att det ska vara en cliffhanger till nästa gång? Ja, jag tänker det. Better luck next time. Typ. Så kan vi spara det här tills jag har fått covid-testet och vi kan ses. Ja. Kanske vi.